Cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startpilen fältet 3, Saxo Holmsminde 4, BBS Sugarlight 5, Dante Le Soleil 3. Hästar kör ordentligt om ledningen. 3, Saxo Holmsminde försöker ta emot 4, BBS Sugarlight, men tar de upp och skickat sin häst till föringen. Har på utsidan 5, Dante Le Soleil. Ordentlig gumning om ledningen i lopp 5. 5, Dante Le Soleil ser ut att ta hand om ledningen. Men det har kostat en hel del. I ryggen 4 BBS Sugarlight som tredje på innerspåret, nummer 3 Saxo Holmsminde. Som fjärde häst hittar vi 6 Snappy Rose, samtidigt som nummer 1 Saxo Holmsminde och Marcus Wing galopperar. Då är Jeppe Juhl på väg framåt med 6 Snappy Rose som sköljer till ledningen efter 5 Dante Le Soleil. Hade fått öppna första. Diskvalificerad nummer 3 Saxo Holmsminde, Marcus Savin. Vi öppnar de första 500 meterna på en 10,4. Varsom fjärde på in i spåren, nummer 1 Madoff with Money. 50 invänt 2 Code Breaker. Tusen meter, en 15,0. Då är vi inne på slutvarvet i lopp 5. Jeppe Juhl leder med en snygg Wallagen Snappy Rose. Nu fram som först häst i andra spåret, nummer 2 Code Breaker. I rygg på ledan hittar vi 5 Dante Le Soleil. Tredje invändigt nummer 2 nummer 4 BBS Sugarlight. Fjärde invändigt för nummer 1 Madoff with Money. 700 meter kvar till mål. 6 Snappy Rose leder. I ryggen 5 Dante Le Soleil som först i alla spår, 2 Code Breaker. Första 1500 meterna öppnar vi på en 15,7. 500 meter kvar till mål. 6 Snappy Rose med nummer 2 Code Breaker på utsidan. I rygg på ledan finns 5 Dante Le Soleil ut som andra häst i ena spår, nummer 4 BBS Sugarlight som femma hittar vett med with money. 250 meter kvar till mål, 4 hästar ser ut och ryckt åt sig en liten lucka. 2 Code Breaker är stark i andra spår, pressar på 6 Snappy Rose. Där rycker Fleming Jensen tusarna på 2 Code Breaker. Mitt i banan kommer nummer 4 BBS Sugarlight, 100 meter kvar till mål. 2 Code Breaker, 4 BBS Sugarlight, det är 2 Code Breaker Fleming Jensen. Resultat lopp 5. Här vann nummer 2 Code Breaker Fleming Jensen. 2 i mål nummer 4 BBS Sugarlight och Tom Harpestad endast 2 platser i detta loppet. Ja, Fleming Jensen tar sin andra seger. Stort grattis Fleming. Ja, mange tack. Berätta lite om loppet. Nej, jag fick ju inte någon särskilt bra start. Jag tycker väl inte att det var en idé att lägga för många krafter på början och ja, Jeppe kom til ledning med favoritten, og der blev taget op, og jeg forstod vel, at det skulle blive et speedafgør, og tykker vel, at jeg kunne forsøge at bøje at køre lidt forsigtigt frem, og komme til at sidde udvendigt, og så købte vi fod de sidste 5, og det mærkte jeg, at han rigtig tog ikke rejerne, og det tændes rigtig bra i sidste kurve.
Ja, det är en fin stammad häst. Vad har du förhoppningar framöver för den här? Nej, men det är ju en häst som jag har råd till att få August Brandsted, och han säger till mig också att det här det blir alltså en fin häst om allt går väl, och jag tror det stämmer. Så grattis! Nummer 2 Codebreaker är uppfödd av Thomas Persson Finans AB i Stockholm. Det är Stall Kennys andelshästar 16 som äger Codebreaker.